Klart. Ett. Två. Kör. Då blir det väg då kvällens andra lopp. Invändigt nummer ett Sarajevo som än så länge behåller ledningen. Här kommer tre Little Cispellini längre ut. Fyra Clerk Hörsta. Galopper för nummer två Vandelsar. Även för favoriten fem Milles Flört. Ledarskiftare framme nummer fyra Clerk Hörsta har tagit över ledningen. Snabbt framåt först i andra spår då nummer tre Little Cispellini. Som är på väg att ta över ledningen när vi går ur den första kurvan som tredje följer ett Sarajevo. Stor lucka till fjärde hästen som är nummer sex Brigitte K. Och bakom sig som femma nummer sju Nessie Glide. Sedan som sjätte nummer nio Saint-Quentin. 500 meter gick på 16,3. Långt till kön som sjunde häst tittar vi nummer åtta Mariga Mary. Där bakom också två Vandelsar som återkommer. Jättestor lucka till fem Milles Flört. Drygt 1300 meter kvar till mål med nummer 3 Little Cispellini i ett par längders ledning följd av 4 Clerk Hörsta. Sedan följer ett Sarajevo. Ytterligare lucka till nummer 6 Brigitte K som följer som fjärde häst. Ledande 3 Little Cispellini kommer till varvet och placerar på 18,4. Längre ner i kön som femma på innerspår nummer 7 Nessie Glide. Har bakom sig som sjätte häst nummer 9 Saint-Quentin. Lucka till 8 Morgan Mary sedan ansluter också nummer 2 Vandelsar. 900 meter kvar för ledande 3 Little Cispellini som strax ska ut på den sista bort i långsidan följd av 4 Clerk Hörsta. Sedan följer ett Sarajevo som trea som fjärde häst på innerspår 6 Brigitte K. Ut först i andra spår nu nummer 7 Nessa Glide. Som snabbt avancerar fram som trea. Samtidigt som tre Little Cispellini passerar 1500 på kilometertiden 18,3. Nummer tre Little Cispellini i ledningen in i slutsvängen. Först i andra spår sju Nessa Glider ut ledaren fyra Clerk Hörsta. Fram som fjärde långt, ner, långt där bakom nummer sex Brigitte K. Det är tre hästar som har en stor lucka till de övriga när vi har drygt 300 meter kvar i ledningen. Tre Little Cispellini, sju Nessa Glide finns där på utsidan. Fyra Clerk Hörsta följer i rygg på ledare. Vi står mellan dessa, vi har 200 meter till linjen. Med nummer tre Little Cispellini i ledningen. Fyra Clerk Hörsta ner på stretchen för att utmana, det är 100 meter kvar. Fyra Clerk Hörsta går i närkamp med ledande tre Little Cispellini. De är jämsides här den sista biten med en grepp för tre Little Cispellini. Resultat lopp två, Vida Stallströs lopp. Här segrade nummer tre Little Cispellini och Jan Henriksson. Och det fyra Clerk Hörsta, Mikael Jandersson. Tre blev nummer sju Nessa Glide, Magnus Jakobsson. Åringsfullt 3-4-7. Segrande Little Cispellini är uppfödd av Pellpack AB Torekov. Ägd av Kontakt Koncept AB Malmö. Tränad av Staffan Pellvik och Jan Henriksson. Välsa kretsen kring segrande tre Little Cispellini. Hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Mm.
Det är fast röstlopp till vins av Lil Sis Pelini med SJs foto. Det är Staffan Pelvik som är tränare hästen och ligger till krigen som Henriksson. Styr den till seger. Gratulerar. Tack så mycket. Vad tänker du på nu? Ja, hur kul är det med trav fast det är väldigt dåligt. Vad är det som gör det så roligt? Ja, vinna är skoj alltså. Är det? Ja. Är det lika roligt fortfarande? Jag frågar Staffan, han har vunnit lopp som tränare på 20 år så jag tror du ska fråga om det. Hur lät han inför det här då? Var han pessimist? Nej, alltså hon har jobbat väldigt många provlopp och jobbat mycket i skogen. Och hon vann provlopp på 17,5 på Jägersö för ett par veckor sedan så tyckte att nu är det väl ändå dags. Upploppet så satt du... Ja, hur satt du? Ja, jag vågar inte ta någon chans. Tänk om man inte vinner idag, då vinner han ju aldrig. Så jag höll i och petade lite på henne. Och lite problematiskt. Hon tog i när jag fick häst på mig sista sväng där. Och sen när den stannade, då tyckte hon att det var det klart. Men sen fick vi en på insidan som pejsade lite grann. Om det här blir bra, hur bra blir det då? Ja, helbron är ju Lucky Jim. Det är inte så bra, men hon skulle i alla fall kunna vinna något till. Vad tror du Staffan tänker på nu? 20 år sedan, 1995. Staffan, Pelvik, får ju komma upp i vinnarcirkeln. Det är ju sådana här tillfällen man ska passa på att njuta av. Hur kommer det sig att du kör åt han, Janne? Jag ger det. Varför kör du åt Staffan? Jag vet inte. Han är lätt manipulerad. Vart är du just nu? Ja, nu känns ju fantastiskt såklart. Inte lipa på kamera. Inte lipa på kameran? 20 år sedan sist? Ja, jo, så är det. Vad har hänt sedan dess? Nej, jag har bott i England och varit ifrån hästarna ganska länge. Så att jag höll på en råd igen. Det är inte så lätt att få vinna det. Hur roligt är det? Ja, men det är fantastiskt. Jag har kört in den hästen själv från början. Så det är, och det har ju varit mycket strul. Det är en lilla syster till Lucky Jim. Så att, man har ju hoppats att det ska finnas där, men man tvivlade ett tag när man är ifrån på den. Vad hade du för puls under upploppet? Nej, det kändes lite overkligt. Det var ju som sagt nämligen att vinner hon inte nu så vinner hon aldrig. Så att, det var roligt att hon tog sig samman till slut. Stort grattis och välkommen tillbaka till vinnarcirkeln. Tack så jättemycket. Staffan Pelvik, han ser er ut ett vida stalltröst lopp med nummer 3, Lil Sis Pelini. Här är segerplerare nummer 3, Lil Sis Pelini, efter segern i Vida Stallströms lopp. Det är Staffan Tellvik som tränar Jan Henriksson i Sunker. Siffror